Programmet presenteras i samarbete med Båtservice i Karlstad. Zacharias Tadesse kom till Sverige från Etiopien 1998. Han lärde sig svenska, tog taxi- och lastbilskort och läste även en handelskurs. 2007 startade han ett eget företag i städ- och flyttbranschen. Han har byggt upp sitt företag från grunden och fick årets nybyggarpris 2010, vilket är ett motivationspris till företagare med invandrarbakgrund. Och för att klara av det hårda arbetet som det innebär att vara arbetsgivare är Zacharias väldigt aktiv på fritiden och tränar både löpning och simning. Han tycker själv att det är mycket viktigt att som företagsledare vara en förebild och visa på goda exempel. Därför så är hans företag och anställda gärna med och deltar i och kring löptävlingar som till exempel Blodomloppet i Karlstad i augusti. Vi är med här och stötta företagare, alltså uppmuntra dem att alltså, de ska vara med lopp och aktiv med sport alltså. Olika aktiviteter. Det brukar inte vara vanligt alltså, som eget företagare som har fritid har dela med en sport. Men precis, och flera av dina anställda var med förra året. Ja, vi har deltagit här i Blodomloppet. Det var första gången också förra året. Vi vann samtliga distansen förutom 10 km på tjej. Har vi inte deltagit. Men vi har vunnit på både 5 och 10 km på killar och 5 km på en tjej. Har vi vunnit. Härligt. Och hur ser det ut i år då? I år ska vi inte vara med och tävla, men vi försöker vara uppmuntra. Andra ska vara med och vara aktiv på fritiden. Alltså. Andra företagare? Ja, både företagare och anställda. Det var det. Och det är Blodomloppet också. Vi ser till att folk ska ge blod också. Absolut. Och bakom dig här så ser vi att ni sitter och rostar lite kaffe. Berätta lite om kaffet. Det med kaffe är det våran ursprungligt alltså dricka. Kaffe kommer egentligen från Etiopien. Vi är själva från Etiopien. Så vi ville visa lite våran kultur. Vi har både kaffekultur och loppkultur. Tror du det är bra för blodet att dricka kaffe? Det tror jag. Man blir piggare. Och springa snabbare kanske. Och det är viktigt för Zacharias och hans anställda att hålla igång eftersom det är ett hårt fysiskt jobb i deras bransch. Ja, det är ganska särskilt flyttjänsten. Det kan vara hårt, men man får balansera med olika sporter. Vi kör olika sporter. Vi både springer och simmar och vi kör gym också. Vill man, det kan finnas tid att balansera sin kropp. Så man får visa också den sidan att efter jobbet han är
man tillbringar sin tid på en bra plats. Precis, det är viktigt med balansen. Det är väldigt viktigt, balansen. Det är dagens samhälle, ser man, det är mycket stress och mycket trötthet. Och då får man balansera med olika sporter, tycker jag. Jag brukar vara pigg hela tiden. Det låter bra det. Tack så mycket. Tack själv. Programmet presenteras i samarbete med Båtservice i Karlstad.